شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም ኣንሓኹም ሰላሐዲን ምስሓኹም ሴም ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ንዝበለጸ መዓልቲ ድበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sam från CRG Studio med det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና Idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል በኃይልን ብኽእለትን ኣይኮነን ዝብል እዩ Och dagens ord det är inte genom kraft och styrka. መጽሐፍ ቅዱስ ዘካርያስ ምዕራፍ 4 ካብ ጥቕሲ 6 ክሳብ 7 I Zakaria boken kapitel 4 vers 67. ሽዑ ንሱ መሊሱ እዚ እቲ ንዘሩባቤል ዝኸውን ቃል እግዚአብሔር እዩ ብመንፈሰይ እምበር ብኽእለትን በኃይልን ኣይኮነን ይብል እግዚአብሔር ጎይታ ሰራዊት ዓቢ ኸረን መን ኢኻ ኣቅድሚ ዘሩባቤል ጎልጎል ክትከውን ኢኻ ጸጋ ጸጋ ንዕኡ እናተባሃለ ክጭደር ከሎ ነቲ እምኒ ርእሲ ከውፅኦ እዩ ኢሉ ነገረኒ Då sade han till mig, här är Herrens ord till Zerubabel, varken genom styrka eller makt, utan genom min ande, säger Herren Sebaot. Vem är du stora berg inför Zerubabel? Ska du bli jämn mark och han ska föra fram slutstenen under högt rop nåd över den. ክርስትና በኃይል መንፈስ ቅዱስ ተወሊድና ዝጀመርና ህይወት እዩ Det kristna livet är ett liv vi har startat av den heliga andes kraft. ልክዕ ከምቲ በኃይል መንፈስ ቅዱስ ተወሊድኩም ጀመርኩሞ በኃይል መንፈስ ቅዱስ ካይኹም ትጉዕዞ ትውድዎ Och exakt på samma sätt som ni blev pånyttfödda av den heliga andes kraft så fortsätter ni resan med den heliga andes kraft. ስለዚ ኣብ ናይ ክርስትና ጎደና ንኽንውለድን ንኽንነብርን ኣዝዩ ኣገዳሲ ፐርሰን ሆሊ ስፒሪት እዩ Så i det kristna livet, det som är viktiga för oss att bli pånyttfödda och som får oss leva, det är den heliga ande. ስለዚ ነብሲ ወከፍ ክርስቲያን ስለ መንፈስ ቅዱስ ዘለዎ ርድኢት ትኽክል ክኸውን ይግባእ እዩ Så det är därför det är viktigt att vi har rätt förståelse om den heliga ande. ኣብ ህይወት ብዙሕ ነገር ልዕሊ ዓቕምኹም ኮይኑኩም ድዩ Har saker blivit över er egna huvud? ኣካላትኩም ክምልሶ ዘይክእል ጉዳያት ኣጋጢሙኩም ክኸውን ይኽእል እዩ Har ni kommit till slut av att er kropp inte kan ge svar till saker och ting? ክትገብሮ ትኽእሉ ኩሉ ጌርኩም መፍትሒ ሲኢንኩም ትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም Har ni kämpat och gjort allt men ni har inte kunnat hitta lösningen? ነገር ግን ሎማዓንቲ ንዓኹም ብስራት ኣለኒ Men jag har god nyhet till er idag. ሓቂ እዩ ብስጋን ብኽእለትን ብዙሕ ነገር ምኽኣል ክስእኑ ትኽእሉ ኢኹም Det är sant, ibland man kan missa saker och ting i sin egen styrka och kraft. ምኽንያቱ ናይ ስጋ ሓይሉ ጉዱብ እዩ För att köttets styrka är begränsad. ነገር ግን ኣብ ውሽጢ ስጋኹም ዝነብር ሓይሊ ዝህብ መንፈስ ግን ኣለኩም Men ni har en ande som ger er kraft inombords av er kropp. ስለዚ ነቲ ጉዳይ ናብ መንፈስ ቅዱስ ኣውድቆ Så lägg allt det ni går igenom i den heliga andes hand. ብሓይሊ መንፈስ ቅዱስ ድማ ኣብቲ ጉዳይ በርትዑ Och var starka i den heliga andes kraft i den situation du går igenom. መንፈስ ቅዱስ ኣባኹም ዘሎ ሓይሊ ንኽኾነኩም እዩ Heliga ande är i er för att han ska vara kraft och styrka för er. ኣብቲ ኣካላትኩም ምኽኣል ዝሰኣነ ኣብቲ ዓቕሚ ሰብ ምኽኣል ትሰኣንኩምሉ ጎደና ኣብኡ ንናይ መንፈስ ቅዱስ ዓቕሚ ንኽትጥቀምሉ እመንዎ Lita på honom att kunna använda den styrkan som han har för det ni inte räcker till er mänskliga styrka. ኣይከኣልኩን ኢልኩም ኣይትጨንቑ Var inte stressade av att ni inte klarar av saker och ting. በቲ ዝበና ሓይሊ ንኹሉ ይኽእለ ኢልኩም ደው በሉ Säg istället med det kraft jag får från honom förmår jag allting. በዓል ጳውሎስ ንጉዮኦም ክውድኡ ዝገበሮም ብሓይሎም ዘይኮነ በቲ ዝህቦም ሓይሊ ይመላለሱ ስለ ዝነበሩ እዩ Det som fick Paulus att avsluta sina lopp, det är inte på grund av att han vandrar i sin styrka utan genom den kraft som fanns av den heliga ande. ብሉጻት ኣሕዋተይ ኣነ ሓደ ነገር ክነግረኩም መንፈስ ቅዱስ ኣባኹም ዘሎ ሓይሊ ንኽበኩም ኢሉ እዩ Den heliga ande är i er för att han vill ge er kraft och styrka. ስለዚ ኩሉ ግዜ እሱ ንዓኹም ቁሩብ እዩ Så han är alltid redo för er skull. ኣብቲ ሓይሊ ዘድልየኩም ሓይሊ ክበኩም För att ge er styrka när ni behöver det. ኣብቲ ጸጋ ትደልይሉ ጸጋ ከብዝሐልኩም Där ni behöver nåd för att ge er nåd. ስለዚ ኣብዚ ኣትኹሞ መታን ተዓዊትኩም ክትወፁ För att ni ska kunna gå ut segrande i allt det ni gör. መንፈስ ቅዱስ ኣለኩም Ni har den heliga ande för det. መጽሓፍ ቅዱስ ብሓይልኩም በርትዑ ኣይብልን እዩ Bibeln berättar inte för oss att vi ska vara starka i vår egen kraft. ከምኡ ኢሉ እንተዝእዝዘና ነይሩ ህይወት መኸበደትና Om Bibeln hade befallt oss så vårt liv hade varit tufft. ምኽኣል ምስኣናዮ Vi hade inte kunnat klara av det. ነገር ግን ኣምላኽ ይመስገን ብሓይልኩም በርትዑ ይተባሃልና Men all ära till Gud, han sa inte var inte starka i er egna kraft. ብጎይታን ብጽንዓት ሓይሉ በርትዑ እዩ ዝብል Det står bara stark i Guds kraft och styrka. ስለዚ ኣብ ማንም ዓይነት ናይ ህይወትኩም ኣቕጣጫ ሓይሊ ትደልይሉ ዘለኹም ስፍራ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም መንፈስ ቅዱስ ሓይሊ ኢኻ ኢልኩም ተባረኹ
Så i vart en omständighet ni går igenom och ni behöver styrka, säg i Jesu namn genom den heliga andes kraft, jag tar emot den kraften. ሽዑ ክትርእኹም ካብ ስጋኹም ወፅእ ካልእ ሓይሊ ብኣኹም ክግለጽ ከሎ Då kommer ni börja få se en annan kraft som går ut inifrån er. ምክንያቱ መጽሓፍ ቅዱስ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 1 ጥቕስ 8 ከምኡ እዩ ዝብል För i Apostlagärningarna kapitel 1, vers 8, det är så det står. እቲ መንፈስ ናባኹም ምስ መጽእ ሓይሊ ክትቀበሉ ኢኹም እዩ ዝብል Det står när anden kommer över er ska ni ta emot kraft. ስለዚ ነብሲ ወከፍ ክርስቲያን ናይ መንፈስ ሓይሊ ውሽጡ ኣለዎ Så varenda en kristen har den heliga andes kraft inom sig. ስለዚ ኣብ ቅድሚኹም ደው ዝበለ ማንም ዓይነት ጉዳያት Så vilken än är hinder som står i vägen framför er, ጎልጎል ክኸውን እዩ det ska bli platt. እዚ ማለት ክትስዕርዎ ኢኹም Det här betyder att ni ska segra över det. ክትዕወትሉ ኢኹም Ni ska segra. እዚ ግን Men det här, ብሓይልኹም ኣይኮነን det är inte er egen kraft. ብናይ ስጋ ክእለትኩም ኣይኮነን Det är inte er kötsliga ork. በቲ ኣባኹም ዘሎ ህያው መንፈስ ብናቱ ሓይሊ Det är genom den levande anden som är i er. እንተ ደኣ መንፈስ ቅዱስ ሓይልኹም ምዃኑ ኣሚንኩም När ni tror att den heliga ande är er kraft, ኣብ ምንም ነገር ኣይትደኽሙን ኢኹም ni kommer inte vara svaga i något område. ዳዊት kom ኢሉ Det är så David sa. ኣምላኸይ ሓይለይን ብርሃነይን ኢሉ Han sa, min Gud är min styrka och mitt ljus. ሎሚ እዚ ቃል ምሳይ ኣውጅዎ Så ropa ut de här ord efter mig idag. ኣእምሮኹም ናብዚ ቃል ምለስዎ Ta er sinne till de här orden. ነዚ ጉዳይ ዝኸውን ዓቕሚ ስኢነ ኢልኩም ምሕሳብ ግደፉ Sluta tänka att jag inte har ork för det här det ni går igenom. ከኣልነት ከም ዘይብልኩም ኣብቲ ጉዳይ ምሕሳብ ግደፉ Sluta tänka så som att ni inte orkar längre. ምክንያቱ ናትኩም ከኣልነት መንፈስ ቅዱስ እዩ För den som gör att ni orkar, det är den heliga ande i er. ናትኩም ሓይሊ መንፈስ ቅዱስ እዩ Er styrka är den heliga ande. ኣብ ዘለኹም መኾንኩም ኢድኩም ኣልዕሉ Så vart än ni befinner er, räck upp er hand. ብሩኽ መንፈስ ቅዱስ በሉ Säg, välsignade heliga ande. ንስኻ ናይ ህይወተይ ሓይሊ ስለ ዝኾንካ Säg, eftersom du är min styrka i livet. የመስግነካ ኣለኹ Jag tackar dig. ኣብዚ ጉዳይ እዚ I den här situationen, በቲ ንስኻ ትበኒ ጸጋ genom det nåd jag får av dig, ስዒረ ኣለኹ jag har segrat. ህይወተይ ኩሉ Hela mitt liv, ኣብ ሓይሊ ጥራሕ ስለ ዝነብር eftersom jag endast kommer leva i seger. ብሓይልኻ ስለ ዝብርትዕ Eftersom jag kommer bli stark i din kraft. ብሓይልኻ ደው ስለ ዝብል Eftersom jag kommer stå fast i din kraft. ኣምላኸ የመስግነካ ኣለኹ Jag tackar dig för det, min Gud. መንፈስ ቅዱስ ሓይለይ ኢኻ Heliga ande, du är min kraft. ኣብ ዘመን ህይወተይ ኩሉ I min livstid, ኣይደክምን እየ jag kommer inte vara svag. ኣይሕለርን እየ Jag kommer inte falla. ኣሜን Amen. ኣምላኽ ሰማይ ሓይልኹም እዩ Gud är er styrka. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.